klart. Ett. Två. Kör. Från start har vi ett Finnskog XO, två Edets Brisa. Ett Finnskog XO till ledningen. Upp som andra fem Greft Ravalder. En bit ner har vi tre Gulimåna, två Edets Brisa. Där är spåren nio Mikkel Njord. Ett Finnskog XO i ledningen där som andra fem Greft Ravalder. Där bakom finns tre Gulimåna. Bara längder ner till de övriga här. Utgången av den första svängen så har vi galopp för tre Gulimåna. Då har vi 10 Texelda som tredje. Fortsatt en bit ner i spåren, 9 Mikkel Njord. Vi har kommit upp till passeringen för 500 meter på 1.36,6. Med ett Finnskog XO i ledningen. Som andra fem Greft Ravalder. 10 Texelda följer som tredje nu i andra spår. 9 Mikkel Njord, fjärde inner, 11 Pärlviva. 4 Ederpilen har vi som tvåa i andra spår. Med i Dennis rygg 2 Edets Brisa, galopp för 7 Tannes Trollfax. En bit ner i fältet, 50 inner, 6 Norlina. Som 4 i andra spår, 12 Jaguar Tabak har i sin rygg, 13 Reiteven. Ledande 1 Finnskog XO kommer upp till passeringen för 1000 meter. Varvet har vi avverkat på 33,9. Nu i andra spår 10 Texelda, fortsatt 5 Greft Ravalder i rygg på ledaren. Stöter från kön, det gör 13 Reiteven. Med i Dennis rygg 14 Illern. Men det är tre ekipage fortsatt en bit för de övriga här med 900 meter till mål. 1 Finnskog XO före 5 Greft Ravalder. Där i andra spår 10 Texelda. Invändigt har vi 9 Mikkel Njord. Där i andra spår 4 Ederpilen. Som i sin rygg har 2 Edets Brisa. 700 meter till mål för ledande 1 Finnskog XO som har en dryg längd till de övriga. Då är 4 Ederpilen på gång i spåren här med knappt 600 meter till mål. 1 Finnskog XO fortsatt med 10 Texelda på utsidan. Vi har där i tredje 4 Ederpilen, 5 Greft Ravalder finns i rygg på ledaren. Vi har där i vida spår 14 Illern. Ekipagen är i mitten av slutsvängen. 1 Finnskog XO med längden till utvändig 4 Ederpilen. Invändigt 5 Greft Ravalder. Vi har där i spåren 2 Edets Brisa, 14 Illern. 1 Finnskog XO hårt uppvaktad av utvändig 4 Ederpilen. 4 Ederpilen på dennes utsida, 2 Edets Brisa. Det är 4 Ederpilen, halva längden för utvändige, 2 Edets Brisa. 4 Ederpilen eller 2 Edets Brisa. Det hornar till här den sista biten in mot mål. En bit ut banan även 14 Illern och det är hårt i mål.